min blogg. Eller vlogg som det heter. Jag har ingen aning hur man gör sånt här. Vet du hur man gör sånt här, Eli? Jag tänkte i alla fall att ni ska få följa med mig lite grann. Jag gillar ju att utmana mig själv. Och det här är väl en del av det. Nu fick ni med när jag spelade här också. Det var skitbra. Kul! Idag ska vi i alla fall köra intervaller på löpband. Med celebert sällskap från Tinsamtandet. Vi ska köra 5-6 stycken 10 minuters intervaller beroende lite grann på hur det känns. Så nu ska vi bara käka upp frukosten, ta oss en kopp kaffe och så hoppar vi direkt till träningspasset istället. Tjena, där var vi på plats. Oskar. Kör lite löpintervaller. Yes. Är du taggad? Ja, får väl bli i alla fall. Ja. Det blir jobbigt, men fint det. Yes. Det är bara att köra igång helt enkelt. Ja, det är väl det. Var vi färdiga med passet, Oskar? Ja. Är du nöjd? Ja, man är ju en bit efter, men det var ändå positivt. Ja, Anton är stark. Vi är nöjda för idag i alla fall. Ja. Man får slita upp för backen i Stefält nu härnäst. Ska vi ut på andra passet. Stakning, 2 timmar. Det blir kul tror jag. Åka av sig lite grann från morgonens bravader bara. Inget speciellt egentligen utan ett vanligt standardpass. Oskar, det börjar bli mörkt. Ja, det är ju det. Du har ingen pannlampa, jag har ingen pannlampa. De här bakom har. De här har pannlampa. Det är ju under kontroll. Det är under kontroll. Drick och paus. Allt du ser henne, Oskar, det är mitt. Jag ser ingenting, det är ju fan kolsvart. Ja, då är vi klara för idag. Ses vi imorgon. Ja, det var onsdag va? Vart ute och stakat 4 timmar på morgon. Jävligt fint väder. Så det var härligt. Nu tänkte jag att vi ska åka och handla lite grann. Sån här vardagsbestyr som man måste ta tag i när kärringen är borta. Torsdag, intervalldag, 6x6 minuter med Andreas Holmberg. Vad har vi för förutsättningar idag? 8 minus. Snöfall. Kan gå trögt idag alltså. Fy fan vad jag gruvar med.
ganska vild. Jag hänger på. Gruvan med sin helvete för de fyra sista. Men nu ska vi klara av. Ja, det går fint. Vi överlever. Hallå Andreas, nu är vi klar. Två legender vi träffar. Mattias Fredriksson, Niklas Jonsson. Vad säger du? Förhållandena här i stan? Grymt! Jag var åkte om där utför. Fast ja. Inte om och upp först idag. Det är där finnan. Och då stakar vi ska äta. Ja. Men kolla, det är som ett sagolandskap. Ja. Ska vi se. Jag måste återhämta sig idag också. Lakris blåbär eller kakao vanilj. Det blir lakris idag. Åh, dra åt helvete. Vad jävla gott. Mm. Ja, nu har vi filmat av Andreas på köp. Fan, jag måste sluta säga ja hela tiden. Det har varit ett jävla bra pass. 6x6 minuter. Började med en längre backe. Och sen försökte vi driva på platten och tryckte över krön helt enkelt. Då. Träna på det